Hej, välkomna till NHL Legacy Edition. I förhållandet så förlorade jag med 6-2. Det var ju inte min bästa match om man säger så. Idag så ska vi försöka att gottgöra det här. Vi ska försöka kvittera matchserien för det vore ganska tråkigt om det skulle stå 2-0 nu. Det står ju redan 1-0 till Växjö. Men 1-1 är ju mycket bättre än 2-0 i alla fall. Så vi ska försöka få det till 1-1 idag. Men yes, Pixel Gun Gamer frågade innan om jag har tänkt att lättspela något Mario-spel snart. Och ja, då svarade jag att jag skulle lättspela Super Mario World. Nu skriver han, vad coolt, jag är väldigt sugen på att se Mario World. Nice. Samma här skriver Max. Trevligt. Och välkomna allihopa förresten. Men yes. Vi ska se. Ja, det var de kommentarerna i princip. Men ja, nu gäller det här hörni. Vi måste ju egentligen kvittera nu. För jag menar, ja, som sagt då. Det är mycket bättre om det står 1-1 än om det står 2-0. Så ja, det gäller att vi trycker dit om nu Växjö här i Vida Arena som det heter. Men yes, Abbott börjar teka. Han vinner också, stabilt. Jag körde ju en träningsmatch innan på streamen. Ni kanske såg den. Det gick ganska bra till slut. Jag låg under ganska mycket, men ja, nu ska vi se. Nu är det skitsamma med träningsmatcher och grejer, för nu är det på riktigt här. Ja, vi måste få till ett snabbt mål tror jag om vi ska kunna liksom kunna vinna det här. Offside, trevligt. Super Mario 3D World skriver General Grievous. Ja, det har också velat let's play faktiskt, men jag kommer nog köra Super Mario World först och sen Super Mario 3D World, så Melke skriver, hej Adrian, tjena, tack. Tjena på dig också förresten. Men då ska vi se. Jag ska försöka vinna här, jag menar. Det vore väldigt viktigt om vi vann den här matchen. Men vi ska se, nu kommer en Breten nu, upp här till Tedenby. Nu ska vi se, nu kan det kanske hända någonting. Tedenby hittar in till, Önerud. Vad nära det var. Det där var riktigt nära. Ja, det gäller att vi får flera sådana lägen. Bra där av Almqvist. Upp här nu till Britén. Okej, vi har med oss Önerud här. Aj, Johan fick den, okej. Den passen gick nästan igenom där, så till Tedenby. Aj, okej, lugnt, så är bra. Ja, 6 tittare just nu, det är ganska bra ändå. Han är duktig, han, Hennessy. Han gjorde 3 mål mot oss förra matchen, så honom måste vi... kolla lite extra på liksom, så vi inte låter han göra för mycket. Men nu ska vi se, Albrandt åker in, skjuter, ja, fint skott. Osh, tjenare. Den här bollen åkte in i målet där. Det går bra, Adrian, ja men det gör det. Hyfsat ändå. Jag menar, vi ligger inte under än i alla fall, så ja, det är väl positivt. Nu ska vi se, aj. Okej, så där, nice. Den borde vi få. Oh shit, vad min kontroll vibrerar. Jag vet inte varför. Ja. Nu slutar de. ja, vi ska se nu. Oj, shit. De här, det är ju farliga alltså. De är farliga. Oh shit. Oh, scheisse. Oh, nej. Nej, please. Jag vill inte att de ska göra mål nu. Det vore väldigt tråkigt. Okej, Abbott. Upp till Albrandt nu. Vi ska se om vi kan få tillbaka till Abbott här kanske. Abbott, nej, han får inte den. Alltså, grejen att Växjö, de är bra. Det är de faktiskt. Det är väldigt svårt att göra mål på dem liksom. Så det gäller att ta vara på sina lägen helt enkelt. Nu ska vi se Sund. Ge till Albrandt här. Tillbaka till Abbott. Kanske här, den blev inte jättebra. Jo, men det funkar. Och Burn, Berglund, skjuter. De har ju bra målvakt med, så... Ja, det ska bli svårt där. Har du Roblox? Eller spelar du Roblox under Pixel Gun Gamer? Nej, det gör jag inte. Jag har Roblox, men jag spelar inte det så ofta. Någon gång ibland så här bara om jag inte har något annat att spela i princip, så... Ja. Men ja, fin plock där av honom. Ganska fint skott med, men inte tillräckligt bra skott. Nu ska vi se. Britén tekar nu. Han vinner också, trevligt. Persson här. Kan han få in den? Nej, det kan han inte. Nu ska vi se. Kom igen. Kan vi ta honom? Boom! Oj, ja, fin tackling då. Ja, så länge det står 0-0 liksom, så är det väl acceptabelt ändå. Men, vad är det där? Det vet jag inte. Men, ja, vi måste ju liksom göra mål med, så vi ska se här nu.
Och nu kommer de nog här. Kanske vi kan sno pucken från dem. Eller? Kanske? Nej, de håller kvar pucken. De ja, vårdar den bra. Men nu gav de bort den till oss, så det är väl bra. Berté nu. Upp till Tedenby, var tanken. Ja, det gick ju inte särskilt bra. Oj, vilken tackling jag får där. Ja, nej. Nej, nej, oh, fin räddning där, väldigt fin räddning. Persson upp här till Törnberg. Nu ska vi se, nu kan det gå undan, Britén. Tillbaka till Törnberg. Nu skjuter vi kanske, skjutskott. Oj. Den är lös, okej. Ja, det var nära. Törnberg vinner tillbaka, sen igen till Campoli. Upp tillbaka till Törnberg igen. Ja, han håller i den. Campoli. Här har vi Kalakti och vi är offside. Ifall Roblox kan du lägga till mig. Jag heter Vidare42. Ja, det kanske jag kan göra. Men har du TikTok? Nej, det har jag inte. Nope. Men yes, nu ska vi se här. Nu är det inte mycket kvar av första perioden här. Men ja, vi kan ju. Vi har fortfarande tid att göra mål. Så vi ska se, nej, vi vinner nog inte den. Jo, det gör vi ändå typ. Ja. Jo, men nej, det gör vi inte alls. Okej, nu ska vi se. Och Burn, kan han tackla till? Det kan han. Det är han bra på. Yes, Berglund. Upp till Abbott. Här har vi Albrandt. Nu kör vi på. 10 sekunder kvar ungefär. Tillbaka till Abbott. Oj, vi får ett skott där ändå typ. Eller ja, den går på mål i alla fall liksom. Men där är det slut. Ja, ja men hyfsat bra period ändå. Jag menar, vi pressar dem och vi... Ja, vi visar att vi är här liksom. Så ja, det är bra. Sen har de haft lite farliga lägen och så här, men ja, våra målvakt har varit ja, hyfsat bra ändå. Han har inte släppt in något liksom, så men en acceptabel period ändå, så vi får se till att göra en lite bättre andra period, så kanske vi kan ja, göra några mål här. Det vore kul, men nu ska vi se. Abbott tekar, som vanligt. Han är ju vår första center liksom, så han är väl den som tekar mest skulle jag tro. Nu ska vi se här, upp till Sund. Okej, ska vi hitta någon pass här till O'Byrne kanske, yes. O'Byrne till Berglund, Berglund får till ett skott. Oh, det var farligt, den är lös, ja. Det gäller att få till de där skotten liksom, när det är mycket folk framför mål. För ja, det är då det kan hända grejer liksom. Då kan det kan komma någon styrning eller så här, så skott på mål helt enkelt. Det tror jag på i det här, mot det här motståndet. Vänta, såg någon flaskan som flög i luften under Max? Ja, det brukar göra ibland. Om man skjuter upp i... Ja, den kan flyga lite ibland. Men nu ska vi se här. Almqvist. Upp till Tedenby. Nu kör vi på. Har vi med oss någon? Örner, är du där borta? Vi tar väl ett varv? Nej, det gör vi inte alls förresten. Tedenby igen nu. Skjuter i mål! Så, snyggt. Oj, vad snyggt. Ja, det där var fint. Jag tänkte först gå runt liksom, men... Nej, jag tänker att jag vänder och bara tjuff. Vi ska se. Ja, här vänder jag. Och så tjuff upp i innersta krysset där eller sådär. Så det var riktigt nice. Yeah, skriver General Grievous. Woohoo. Yeah, gött. Ja, det är riktigt nice. Det var det här vi behövde egentligen. Vi behövde ett mål. För jag menar, nu visar vi att det är vi som bestämmer här liksom. Även om vi är i Växjö, men... ja, inte få fända någon Växjö-fan, men alltså... Vilka hejade ni på innan liksom? Innan Växjö fanns. ja, men skitsamma. Nu ska vi se. Albrandt här i alla fall. Får skottläge. Skjuter ribban. Oj. Okej. Albrandt. Tappar pucken ändå där. Så kan det gå. Så snyggt skriver Max. Ja, det var snyggt. Ajajaj. Nu får vi inte låta dem göra någonting här. Oh shit. Vad är vi? Oj. Nu tar vi det riktigt lugnt här. Inte släppa till någonting nu. Oj. Den studsar och far. Bra där, Abbott. Okej, upp här nu. Nu kör vi. Albrandt. Okej, vi har två mot två läge. Kom igen. Albrandt till Sund som skjuter. Det är bra lägen här. Oj, vilken tackling också. Kom igen, har vi någon här? Vi har Albrandt som skjuter i mål. Oj, vad vackert. Det där var riktigt snyggt alltså. Vilket skott liksom. Vilken pass. Alltså, ja. Vi utklassar dem just nu. Ja, det är riktigt snyggt. General Grievous skriver att Q ska bli ägd. Ja, det blev han i den här videon. Så där jag skriver Max. Ja, men det är så det ska se ut. Kolla så. Och så bam upp i krysset innan han hinner komma dit liksom, Nilstorp. Så det är så man ska spela helt enkelt. Ja, det ser bra ut hittills hörni. Det är ju 2-0 nu, så man känner sig lite säkrare nu faktiskt, det kan jag säga. Men det är fortfarande mycket kvar, så vi får inte låta dem få någonting. Nu ska vi se, Tedenby. Upp till Önerud.
ger den till Britén här. Tillbaka till Tedenby som skjuter. Oof. Ja, det är ett fint skott. Nu ska vi se. Almqvist då. Till Persson som inte får till skottet. Och nu blir det konteringsläge. Det blir friläge för Lund. Och han missar. Oh shit. Ah, nej, nej, nej. Vi måste ta den pucken. Aj, aj, aj. Bra täck där, okej. Ja, då, där hade vi tur alltså. Där kunde de gjort mål och de kan göra nu med, men det gör de inte. Oh, shit, shit, shit. Okej, undan med pucken. Bort. Nej, nej, inte där. Nej, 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 nej. Ja, vi blev för mycket, vi blev för stressade där alltså. Spelade för dåligt också. Den skulle undan där egentligen pucken, men den hölls kvar där och så skete sig sen, men ja, vad ska man säga? Nej, skriver Max. Ja, det är synd. Men ja, vi måste steppa upp lite nu. För vi, sånt får vi inte göra. För då gör de mål, Växjö. De har den här spetsen och det här. Så de vet hur man gör mål liksom. Så det gäller att inte ge dem chanserna. Faktiskt. Men ja, yes, nu ska vi se. Inte ge dem chansen igen nu. Nej, men du skojar alltså. Det ser ju så lätt ut. Det ser ju så lätt ut. Ja, då är det kvitterat. Nej, så här får det inte se ut alltså. Så här får det inte se ut. Det är alldeles för slarvigt. Han får inte vara fri där liksom. Det är, nej, usch. Nej, så här kan vi inte ha det alltså. Vi måste steppa upp rejält nu. För nu har de tagit över lite. Eller ganska mycket faktiskt. Det gäller att det är vi som gör nästa mål nu faktiskt. Nu ska vi se. Ahlbrandt. In till Berglund. Här, nu har vi Abbott här då. Okej, vi ska se om vi kan hitta någon här. Och Burn. Vi kör skott där faktiskt. Uf, ja, det är ett bra läge. Ahlbrandt får en tackling. Aj, aj, aj. Nu gäller det att jobba hem, för ni vet ju hur de gör Växjö. Aj, aj, aj. Bort med pucken. Bort med pucken. Nej, du skojar. Vad händer? Vad är det som händer? Oh my god, vad händer? De bara, nej, nu kör vi, säger Max. Ja, precis. Det känns lite som det. De har bestämt. Det är den här himla händelsen alltså. Han har gjort hur många mål som helst. Han är skitduktig. Ja, nej, det... Jag vet inte vad jag ska säga, alltså. Det är någonting som händer där, liksom. Vi måste ju, liksom, ta oss i kragen nu och ta i lite, för det här, så här kan vi ta det. Okej, Melin. Christensen får till ett skott, men ja, det blockeras. Nu ska vi se Christensen igen. In här till Törnberg, ja. Vi måste få till lite mer skott på mål. De har ju ett mål på varenda, liksom... chans nu känns det som. Vi måste ju vara mycket bättre i defensiven om vi ska ha en chans här. Nu ska vi se. Upp till Törnberg nu. Okej. Okay. Nej, vad är det för pass? Vad är det för pass? Och nu är de fria här. Nej, det är de inte riktigt. Men nästan. Bra räddning där. Riktigt bra räddning. What the freak, skriver Max. Ja, ta det i kragen, Adrian, skriver Melke. Ja, det måste jag göra alltså. Det måste jag göra. Ja, det här var ingen bra period alltså. Det var en bra period till en början, men vi har ju släppt upp dem för mycket alltså. Alldeles för mycket. De ska inte få göra tre mål så där lätt. Det är oacceptabelt. Men ja, en minut kvar nu i alla fall av denna perioden. Nu ska vi se Sund. Vi har med oss Abbott på andra kanten. In till Abbott där kanske som skjuter. Nej. In mot Sund där kanske. Ja, vi får en mot mål i alla fall. Inte släppa in någonting nu, snälla. Det vore skittråkigt. Okej, ja, jag tror vi klarar. Ja, sådär. Ja, vad ska man säga? Jag menar, ja, det var tur att vi gjorde två mål, för annars hade det kunnat bli farligt här alltså. Men det är ju bara ett mål vi måste göra, så det är inte helt omöjligt. Men det krävs mycket att göra. Det krävs en del om vi ska kunna vinna här. Men ja, vi ser till att vi toppar nu här i tredje perioden. Och så gör vi tre mål. Så släpper inte vi någonting. Ja, vi hoppas på det. Vi får se. Alltså det är ett tajt spel här liksom, men det krävs inte mycket för att det ska bli mål. Marginalerna har inte varit på vår sida riktigt idag, men ja, vi får se till att göra det bättre nu helt enkelt. Aj, aj, aj. Bort med pucken, inte där. Nej, vilken räddning där. Nu ska vi se Sund nu i alla fall. Upp här. Nej, vi får inte dit den riktigt. Okej. Okay. Där har vi en fin pass till oss där. Okej, okay, gött. Och Burn. Berglund skjuter. Tror det var mål där nästan. Det såg ganska öppet ut. Men siktet var inte riktigt inställt där på Berglund. Det kanske är nästa gång.
Whoop, okej, okay, nice. Upp här till Tedenby. Nu gäller det. Tedenby skjuter. Oj, upp till publiken. Ja, så kan det gå. Mm. Nu ska vi se här. Brittén tekar nu. Kom igen nu. Nu är vi inne med den här tekningen och så gör vi mål nu. Nej. Vi kanske kan göra mål ändå. Det vore ju inte, så dumt. Okej. Okay. Ska vi se om vi kan vinna den. Bra där, Tedenby. Bra. Nej, vi får inte den ändå. Eller? Jo, det får vi ändå kanske. Brittén nu. Ner här till Persson. Här har vi Almqvist som skjuter. Och där har vi Tedenby som är där och hugger dem. Hugger. Men det hjälper inte. För målvakten är tät alltså. Mm. Där hade vi våran chans. Där hade vi chansen. Men vi får väl hoppas att vi får fler chanser. För annars... ja, men det får vi hoppas. Vi är ju nära. Alltså, vi är nära. Den ligger där liksom. Men den vill inte riktigt in. Vi ska se nu. Kristensen tekar nu. Kom igen. Sådär, ja. Gött. Och Burn skjuter. Oh, i ribban. I ribban. Ja, vad ska man säga? Nej, skit också. Ja, det var ingen bra... pass där av Kristensen. Nu ska vi se. Upp till Melin här. Kom igen. Nu kör vi. Upp till Melin och så kör vi där till Törnberg som får upp ett mål. Hur missar han? Ja, jag vet inte alltså. Den borde suttit liksom, känner jag. Men nu gjorde den inte det. Vi vinner tillbaka ändå. Bra där, Kristensen. In till Törnberg som skjuter. Nej, du skojar igen. Vi missar igen. Ja, Törnberg igen nu. In till Kristensen som skjuter också. Oh my god. Vilka lägen vi har alltså. Vilka lägen. Melin nu, kom igen, nu måste den sitta. Melin skjuter. Ja, vi har otroligt många bra lägen, men det vills inte riktigt. Sund nu. In till Melin som skjuter också. Nej, det vills inte. Det är bara att fortsätta pressa. Få till några fina skott till här nu. Det vore bra. Men det kanske vi inte får nu. Kul matchen då, men vi måste ju få in målen liksom. Sund nu, kan det vända här. Kom igen nu, nu kör vi. Baks här, nej du skojar, de fick den. Aj, aj. Okej. Bra där, Sund nu, upp där till Albrandt. Nu kör vi. Upp här och så in med pass, nej. Det ville sig inte där riktigt heller. Oj. Kom igen, nu tar vi honom, sa jag. Oh shit. Oh, vad nära det där var. Det var inte bra. Okej, okay. Så ja, nej. Bra där, Brittén. Bra där, nej. Vi får inte släppa in någonting nu, för då är det kört. Då är det helt kört. Nej. Ja. Det blir förlust igen, hörni. Ser det ut som. Om vi inte gör ett redigt snabbt mål nu, alltså. Men, det ser tungt ut, hörni. Det ville sig inte riktigt bra heller. Men ja, det är lite tid kvar, det är det faktiskt. Men jag tror inte att jag har svårt att se att vi kan göra två mål så snabbt. Men vi får se, vi ska försöka göra ett i alla fall, så får vi se. Okej, här botekar, bra. Kom igen nu, vi måste vinna den här. Yes, vi tar ut målvakten. Det är bara att göra det nu direkt liksom. För vi måste göra två mål och vi har inte så mycket att förlora liksom. Bra där, nej vi får den inte. Men det är lugnt här på talen. Okej, och Burn nu. Upp till Albrandt här, kom igen. Måste komma ett mål nu. Kom igen, nej, du skojade, utvisning. Vad gör jag, alltså, det där var ju... Det där var inte bra, alltså. Jag vet inte riktigt. Det var inte ens jag som gjorde något, det var ju datorn liksom. Vi får väl hoppas att vi kan lyckas göra någonting ändå här. Det är svårt att tro det, men... vi ska se, kom igen. Vi måste bara upp med pucken liksom. Vi måste bara upp i anfallszon nu. Men det kan vi inte göra om de håller i den. Det blir lite svårt liksom. Vad bra de passar. Tjenare, det där var nära. Kom igen nu måste det bli mål i så fall. Och vi ska ha en chans. Kom igen, det måste bli mål nu. Bra, det blir mål också, Tedenby gör mål, okej. Nu har vi 50 sekunder på oss att kvittera i så fall. Men det kommer bli svårt. För de har ju ett powerplay också, så det kommer bli svårt i så fall. Det var nog tekningen också, vilket inte var så bra liksom. Men vi får ju ta ut målvakten här nu. Det är ju inte, vi har inte så mycket val nu. Upp med pucken bara. Nej, du skojar. Ja. Det där var ju inte särskilt bra. Där får jag bara det var ju mitt fel liksom. Jag borde inte gjort så där.
vad ska man säga, och det, ja, jag har väl redan accepterat förlusten nästan, men ja, det var ju skit att vi inte kunde. Ja, jag borde ju, jag vet inte vad jag höll på med riktigt. Ja, det är riktigt surt. Men vi ska se, vi kämpar in i slutet här nu. Vi kan ju få något mål till liksom, bara för att oj, nej, men då måste vi ta pucken med, hörru. Så, Abbott kanske få till ett skott här. Abbott får skjuta in i mål, men vad skojar du eller? Det är 30 sekunder kvar, okej, men det här är ju möjligt ändå. Vad händer egentligen? Ja, det är fortfarande möjligt, hörni. Vi behöver ett mål till och det är 30 sekunder. Nu måste vi dock vinna tekningen typ. Kom igen nu. Nej, men du skojar. Okej. Målvakten måste ut snart också, men ska försöka göra det lite bättre än förra gången. Nu måste jag klara det här. Nu kan jag inte passa till dem igen. Okej, upp här nu då. Till Sund. Snart har vi en extra anfallare, tror jag. Abbott skjuter, ja. Just nu är det ganska mycket nervositet, men vi kanske kan klara det här. Melin. In med pucken där framför mål. Nej. Måste komma skott nu. Sund skjuter. Den är fri. Nej. Ja. Det var synd att jag inte, att jag tog ut målvakten i fel moment där innan. Men ja, nu fick de till vinst Växjö. Men jag känner att vi är ändå närmare än vad vi var förra gången. Så det är ett steg uppåt liksom. Det är bara att vi måste, nästa gång måste det bli vinst. För jag menar, skulle det bli 3-0, ja, då är det svårt att ta in det alltså. Men det gäller att det blir vinst nästa gång faktiskt. Det var en bra match ändå, skriver Max. Ja, men det var en hyfsat bra match. Det var bara att jag borde inte släppt in det sista där. Men ja, vi får se till att ta nästa vinst, antar jag då. Ja, det är surt, men så kan det gå. Men ja, tack så mycket för att ni kollat i alla fall. I nästa avsnitt då ska vi ju ta emot Växjö på hemmaplan då. Och ja, men då måste det bli vinst. Det måste bli vinst helt enkelt. För annars så, ja, annars så är det nästan kört, skulle jag vilja säga. För får man 3 förluster liksom på raken i ett sånt här slutspel, ja, då är det inte bra alltså. Men ja, tack så mycket för att ni kollat i alla fall. Om ni gillar den här livestreamen så får ni gärna ge den en like. Så ses vi i nästa video. Så ja, hej då!